God morgon och välkommen till den här vloggen. Just nu är klockan 9:30. Jag har legat en stund i sängen och kollat lite på YouTube. Men nu tänkte jag gå upp och käka frukost. Frukosten idag, macka och juice. Mamma gjorde lite frukt till mig också. Hon brukar göra det. Så det blev jordgubbar och lite melon. Riktigt gott. Jag tänkte att jag nu skulle ta fram mina kläder för idag. Jag vet inte alls vad jag ska ha på mig, men det tar vi reda på nu. Jag tänker att jag ska ha dessa baggy svarta jeansen från Monki med en topp till. Jag skulle kunna ha detta linne till. Det är väldigt kort, men det är väldigt fint tycker jag. Så här blir outfiten för idag. Linne från H&M. Och ett par svarta jeans från Monki. Ändå alltså rätt basic, men jag ska då bara vara i skolan typ så här 2 timmar. Så. Idag är det 2 september och förra året i den här tiden var det fortfarande väldigt varmt ute. I år så är det inte så varmt nu. Igår var det dock väldigt varmt. Det var liksom så varmt så jag hade på mig linne och shorts. Inte till skolan, men när jag skulle gå och handla. För typ 10 minuter så hade jag det på mig. Men ändå så har jag lagt på filten över mitt täcke här. Som ni kan se. Så mycket fryser jag. Och även höjt elementet. Innan, i natt hade jag den på 7, det var det jag satte den på. Men jag märkte att det blev lite varmt så jag har det på 6. Tydligen så blir det väldigt kallt och det är fort i mitt rum så... Are you getting ready for this winter? Jag är inte alls redo för det, men nu tänkte jag att jag bara skulle ligga lite i sängen igen och kolla lite på Netflix. Jag börjar inte förrän om ett långt tag. Jag ska äta lunch om en timme så att jag har lång tid på mig. Jag är ett Friends-fan och jag har sett klart på Friends nu för typ 3:e gången. Så nu kan inte jag kolla på Friends, annars är det Friends en sån där serie som jag brukar kolla på nu liksom såhär bara. När man typ inte kan kolla så länge men ändå vill se någonting typ. Eller såhär innan man ska lägga sig sådär. Det brukar alltid Friends vara det jag kollar på, men jag har sett klart på det. Och jag tänker att jag inte ska börja se om den igen. Och annars innan så brukar jag också kolla på Full House. Men de har tagit bort det från Netflix nu, så... Nu kollar jag på Fuller House. Jag har sett det innan. Men jag ser om det nu. Jag ska kolla på det i alla fall. Okej, let's go. Nu ska jag rätt så snart äta lunch. Så jag tänkte att jag skulle ta och bädda min säng. För att jag inte gjort det. Och så ska jag också ta och fixa mitt smink för idag. Och så tänkte jag ha dessa skorna till. Jag måste snart gå till bussen för att ha min enda lektion som jag har idag. Jag har bara ljud idag. Det är därför jag börjar så sent och sen går jag inte så länge för att när det är bara i 2 timmar och 20 minuter, så jag har inte så mycket idag. Jag tog även på mig en jacka över för att det är ju väldigt kallt ute. Så här blir det med skorna till. Tyckte det var rätt snyggt. Precis kommit hem från skolan och jag tänkte först att
byta om i alla fall mina byxor, för jag brukar alltid när jag kommer hem byta kläder, för jag tycker det är väldigt obekvämt att ha på sina jeans och det man har på sig i skolan när man kommer hem. Så att jag ska byta kläder, och sen tänkte jag att jag skulle göra om mina naglar, för att ja, nagellacket som jag har på nu är väldigt mycket borta, så jag måste lägga på nytt. Jag målat klart mina naglar och I'm pretty proud of them. Jag är jättedålig på att måla naglarna. Alltså det blir alltid så himla dåligt. Och jag har inget tålamod. Alltså man, jag har insett det nu, att liksom man behöver ju vänta typ en timme efter, om man inte har en sån här värmesmaskin eller vad det är som torkar naglarna, så måste man typ vänta en timme, en halv timme efter för att kunna verkligen använda händerna på riktigt, utan att det ska liksom förstöra nagellacket. I'm not going to do anything special for the last like 30 minutes. Men ja, jag blev i alla fall väldigt nöjd med naglarna. I'm happy about that. Nu ska jag fortsätta kolla på filmen som jag höll på att kolla på när jag gjorde mina naglar. Nu har jag precis tagit massa bilder för thumbnailen. Jag har inte riktigt bestämt vilken jag vill ha, men jag tog en hel del, så får vi se vilken som blir till thumbnailen. Jag kom också på nu två videos som jag ska spela in. YouTube-videos. Men jag kommer inte spela in dem nu, för det projektet kommer ta längre tid och jag kan inte börja med det idag. Så det är någonting jag kommer att börja spela in på måndag. Very excited for that. Och jag försöker komma på något kreativt att göra nu, så jag kommer med något mer i vloggen. Jag tror den är hyfsat lång nu. Eller så här lång för två mig. Men jag tänker att jag inte bara ska göra någonting tråkigt nu. Någonting jag kan filma och ha med i vloggen. Nu håller jag på att redigera denna vloggen redan, för att jag inte kan göra det någon annan dag i denna veckan, tror jag. Och jag ser att den är runt 8 minuter och jag vill ha den mycket längre, alltså typ dubbelt så lång som den är nu. Men det är så tråkigt väder ute, så jag blir typ inte exalterad för att göra någonting eller komma på någonting att göra. Men jag ska göra allt jag kan för att komma på någonting att göra i den här vloggen, så att den blir lite roligare och lite längre. Jag har precis ätit och som ni såg så blev det tacos och det var jättegott. Nu tänkte jag att jag skulle ta och kolla på en film som är en skoluppgift till imorgon. Så jag ska kolla på en film 60 minuter skulle kolla, och skulle kolla resten av filmen på lektionen. Så jag ska kolla 60 minuter av den filmen nu. Jag kommer förmodligen somna, men det gör inte så mycket. Nu har jag sett 60 minuter av den här filmen vi skulle se, och det var inte så kul. Men nu tänkte jag att jag skulle ta bort mitt smink för att göra mig redo och lägga mig. Jag har länge tänkt att jag ska göra en skincare routine video. Om ni skulle vilja att jag gör det, så är det bara att klicka på tummen upp, så vet jag att ni skulle vilja det. Nu ser jag att min kamera har
dåligt med batteri. Och jag tänkte bara att jag skulle redigera den här vloggen och sen lägga mig. Så jag avslutar vloggen här. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera på min kanal på den röda prenumerera-knappen här nere. Och glöm inte att klicka på klockan så att du får notis varenda gång jag släpper en ny video och du vill inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer kolla på min nästa video. Hejdå!